Han är ekonomiskt oberoende och har genom bland annat härstegen Sparad krona inspirerat människor till ekonomisk medvetenhet. Han har drivit frågan om att privatekonomi borde bli ett obligatoriskt ämne i skolan. Han har jobbat som sparekonom på Nordnet Bank, varit VD för Aktiespararna och han har idag en framgångsrik karriär som VD för Företagarna. Välkommen Ojo. Günther Tack Tackar! Tack, tack, tack. Kul att vara här! Jätteroligt att ha dig här! Du har ju arbetat med ekonomi i många reformer under väldigt många år. Var det naturligt för dig att välja den vägen? Ja, det har nog varit självklart nästan hela livet. Jag tror man ska följa sitt hjärta och, och för mig så fanns hjärtat i de ekonomiska frågorna i nyfikenheten kring varför olika saker kostar mycket, mm. hur ett värde kan förändras med hjälp av marknadsföring och när jag när jag var liten så pratade jag väl inte om marknadsföring utan att ta någonting från plats a till plats b mm. eller att synliggöra det på ett nytt sätt. Och jag gillade att köpa billigt och sälja dyrt och jag gillade att hamstra. Eh, så att allt det här beteendet är väl någonstans ett tecken på att du gillar att hushålla med begränsade resurser och även göra affärer. Och då ligger ju ekonomi väldigt nära till Hans som fält att verka inom. Mm. Tveklöst. Var du eh, ensam med din familj om det här beteendet? Eller var en... jag är faktiskt ganska ensam. Mm. Eh, jag har fått växa upp i en familj där vi gjorde en ekonomisk resa från mm. att ha eh, relativt eh, tufft, aldrig riktigt tufft, men om man går tillbaka en generation tidigare så kan jag se framförallt på min pappas sida att de kommer från knappa ekonomiska förhållanden. Det började lossna för honom och samtidigt som jag föddes så blev han företagare mm. med allt innebar inom bygg eh, och fick uppleva finans och fastighetskraschen mm. och där blev det ju från att ha ett fantastiskt framgångsrikt företag som skördar i vinster med ganska högt risktagande så blev det en riktig smäll i början på mm. 90-talet. och då att få uppleva också baksidorna på företagande och risktagande och att eh, det är inte alltid bara guld som, som regnar från himmelen utan det kan vara att gå på spikmattor och, och det där var någon nytt erfarenhet att få mm. se de olika sidorna och att risk och avkastning hänger samman. Mm. Men för att få avkastning måste du ta risk och det finns baksidor utfallen när man tar risk. Ja, de kommer bli väldigt många olika. Det är stort mm. spridningsutfall, men över tid så kommer det ge dig avkastning om du vågar ta risk så att men eh, jag vi. Jag är nog ensam av mina syskon som vi var ursprungligen fyra stycken. Vi är tre stycken kvar. Eh, och jag är nog den enda som har haft det så här utpräglat ekonomiskt beteende. Och det syntes framförallt på min storebror och jag mm. där eh, han gärna konsumerade och mm. bjöd ut sin godispåse medan jag ibland till och med kunde ta emot när han bjöd, även om jag hade fått en likadan påse för att lägga den i min påse för att sen spara till ett senare tillfälle. Och inte sällan så blev det där godiset ganska torrt och tråkigt. Men det fanns i alla fall där som en trygghet ja. i händelse av att man någon gång skulle bli sugen på godis så fanns det alltid godis att hämta. Men det var väldigt sällan som godis åts. Ja, det är en ja. fantastisk eh, historia. Ja, det vet jag inte för de som är omkring <laughs> men, men jag, jag trivdes med det. Eh, ja, du fann trygghet i din godispåse. Ja, absolut. Mm. Men den här resan som din pappa gjorde mm. och er familj, eh, tror du det har varit också en drivkraft? Du jobbar ju idag med företagarna. Mm. Är, och brinner lite extra för egenföretagare. Mm. Eh, tror du att det kommer ifrån den situationen du hade hemma? Självklart, för allting tenderar att vara smittsamt. Mm. Det man växer upp med tar man inledningsvis kraftigt avstånd ifrån och säger jag ska aldrig och så tittar man på sina föräldrar och sen så tittar man på sig själv 15 20 år senare och konstaterar att jag har hamnat precis i den där follan. med kanske en ny nyans eller en ny tappning. Men det är därför vi ser att det är väldigt många entreprenörsbarn om man ska kalla det det som faller in i entreprenörskapet och det är ganska ovanligt med en person som har vuxit upp med två tjänstepersoner mm. uppvuxna uh, i statlig sektor mm. eller i, i statlig tjänst som plötsligt blir entreprenörer för sinnebilden är någonting annat och drivkrafter skapas ju rätt tidigt i livet. Mm. Och det är där jag tror att vi behöver få in entreprenörskapet och vi behöver få in privatekonomi på skolschemat. Mm. För de där två delarna hänger ihop. Du måste ha de privatekonomiska förutsättningarna mm. att kunna starta företag och sen måste du veta hur företagande fungerar. Och lyckas vi lösa den knuten, då tror jag att vi kommer få fler personer som faktiskt vågar följa mm. sin inre övertygelse, sin problemlösning. Alla har kommit på en företagsidé mm. någon gång i sitt liv. Några får det varje vecka, men är fortfarande anställda. Mm. Varför tar de inte steget? Jo, oftast för att rädslan är för stor för det okända. Man har inte haft det i sin närhet och man är rädd för vad skulle det här innebära? Mm. Om jag inte får en lön den 25, inte får några inbetalningar till min tjänstepension. Mm. Om man bara hade fått kunskaper så tror jag att många fler hade vågat ta steget. Du är ju också en inspiration för många när det kommer till privatekonomi och sparande. Du kanske är en mer sparsam person än, än de flesta andra. Är det någonting som du tror? Också att att du har pratat mycket om sparande. Det skapar ju en trygghet när man vet att man har en buffert själv. Tror du att det är ett sätt också att våga ta lite mer risker i sin ekonomi? Att man känner den tryggheten i botten? Jo, återigen så handlar det om avkastning och risk för att du ska våga eh, såhär, ta risk för att kunna åtnjuta avkastningen mm. så måste det finnas en grundtrygghet i botten mm. och jag har ofta pratat om tre pelare i livet där mm. två är de centrala. Det är det privata livet och det är det yrkesmässiga eller professionella livet. Sen finns det en tredje dimension och det är det ekonomiska livet. Mm. De här tre hänger samman och jag brukar ibland beskriva det som att se de här tre delarna, det privata, det professionella och det ekonomiska som tre stycken kolonner eller mm. pelare som bär upp på toppen friheten. Mm. För friheten är för de allra flesta människor väldigt eftersträvansvärt. Sen kommer frihet definieras på väldigt många olika på många olika sätt beroende på vem vi talar med, med. Men just de här tre kolonnerna så säger jag att det är okej okay att en pelare raseras mm. i taget. Men om två pelare raseras samtidigt, då kommer du att uppleva en djup livskris mm. och det blir mycket svårare att ta sig tillbaka. Har alla tre pelare raserats, då är det. Jag ska inte säga omöjligt, men det är riktigt, riktigt tufft att komma tillbaka. Och med det menar jag att det privata livet, ja, men det innefattar ju hela familjen, det privata umgänget, ens vänner och det kan vara så 10 av 10. Men det mm. kan också i vissa stunder vara 0 av 10. Det kan vara när du förlorar den du är, håller allra eh, närmast. Eller det kan vara när du har brutit upp med någon mm. som du har förväntat dig att du ska leva hela ditt liv med och byggt upp ett liv kring. Och det kan vara andra livshändelser som gör att det benet raseras. Då är det mycket lättare att hantera den situationen om du mm. har ett starkt professionellt ja. Du bottnar och har en trygghet i din försörjning eller om det är studier för tillfället eller vad det än må vara. Men har du en trygghet mm. i den delen så kommer det vara lättare att ta dig tillbaka. Mm. Har du dessutom ett ekonomiskt ben som gör att du behöver inte ta någon hänsyn att du förlorar den här personen som var så viktig i ditt liv eller att någonting har förändrats i ditt liv till det negativa på den privata sidan. Ja, det får inte några ekonomiska katastrofer. Ja, då har du fortfarande två ben som står där. Mm. Men om det skulle vara så att du hade byggt upp hela din din eh, ekonomiska tillit på att den här personen skulle finnas vid din sida och plötsligt är personen borta mm. oavsett skäl. Ja, då kommer det uppstå en ekonomisk kris och även om du har ett tryggt professionellt jag mm. så har du jättesvårt att kunna leverera bra i ditt professionella jag om du har en privat kris och du har en privatekonomisk kris. Så de här tre delarna tycker jag att man ska balansera kring och säga att för att få avkastning i det privata, i det yrkesmässiga eller professionella och det ekonomiska så måste vi våga ta risk. Mm. Då kommer avkastning, men ta inte risk i alla tre ben samtidigt. Mm. Superklokt, jag älskar det. din liknelse. Ja. Men jag tycker att det gör det enklare att förstå, för alla kan nog egentligen sätta ett, ett värde från 0 till 10. Mm. Hur ser det ut just nu för dig i det privata och i det professionella och i det ekonomiska? Sen skulle vi kanske inte vara ärliga om vi stod och minglade med nya människor eller ens med våra vänner fullt ut exakt hur det ser ut, men innerst inne vet mm. du vad du känner mm. och, och det kan vara en bra ledsaga och känner man att det är så här 10 10 10 ja, men då betyder det någonstans att du har en sån himla trygghet i ditt mm. liv att du har råd att ta risk någonstans. Mm. I det första läget så skulle jag säga det är i det ekonomiska mm. som du skulle ta risk. Det innebär att utsätta de besparingar du har mm. samlat ihop för mer risktagande, det vill säga investera, kanske primärt i aktier eller någonting annat som du är intresserad av som kan skapa en hög förväntad avkastning. Mm. Men det är en stor spridning i utfallet så du kan förlora pengar också. Mm. Men att våga utsätta pengarna för risk för att kunna ha en ännu starkare ekonomisk situation som gör att du kanske sen i nästa skede säger att om du är anställd, jag behöver inte fortsätta vara anställd. Jag har skapat en ekonomisk trygghet som gör att jag behöver inte jobba en minut mer, men jag väljer att ändå göra det för jag älskar det jag gör. Men det är inte av ekonomiska skäl utan för att jag tycker att det är roligt. Då tror jag att du kommer prestera bättre mm. yrkesmässigt så du struntar. Det blir en överraskning att det kommer lön 25e och är jättetacksam över det. Absolut, men inte för att det behövdes. Så lek ibland med tanken. Vad skulle hända om du inte fick lön mm. från ditt arbete? Men du hade så att du klarade det. Mm. Skulle du gå tillbaka till ditt jobb om du nu är anställd? Mm. Eller skulle du fortsätta bedriva ditt företag om du var företagare? Om svaret är ja på den frågan, då vet du att du är helt rätt just nu. Om, om du tvekar på svaret? Eh, na, då ska du nog börja fundera på om du borde göra någonting annat och svaret definitivt är nej. Jag hade inte gått dit en dag till. Då ska du söka någon annanstans mm. på direkten starta ett nytt företag om du är mm. företagare eller eh, avsluta din anställning och var inte trygghetstörstande mm. för att eh, vänta på att rätt tillfälle ska dyka upp för tillfällen dyker inte upp av sig självt, speciellt ofta, utan det är när du själv utsätter dig för sannolikheten att mm. träffas av en ny idé eller ett nytt erbjudande. Och det är mycket lättare om du går ut i alla dina sociala kanaler och berättar mm. att jag har bestämt mig. Nu börjar resten av mitt nya liv. Det innebär bland annat att jag är ute och söker efter nya mm. uppmaningar efter att våghalsigt har sagt upp mig utan att veta vart jag ska. Mm. Vad har ni för idéer? Vad borde jag göra? Mm. Alltså en sån shoutout kommer ge dig så mycket nya idéer från alla som finns runt omkring dig mm. och det kommer sannolikt att innebära erbjudanden som du inte ens hade kunnat föreställa sig eh, när du befinner dig i din anställning och bara tänka att jag måste jobba på för att få lönen i 250 betala av boräntorna och bilånet och sen så ja, fortsätter det. Jag tror det där för många skulle kännas som en ganska sårbar situation. Mm. Um, men också en stor, stor möjlighet om man faktiskt vågar ta det klivet och visa att här är jag och jag är redo för nya möjligheter. Det är mycket lättare om man har en trygg ekonomisk mm. pelare mm. som finns där och den är ju faktiskt lättast att påverka själv. Mm. Så att ditt privata liv kan i mycket hög utsträckning formas och påverkas av andra. Ja. Du äger inte ödet i ditt yrkesmässiga. Ja, mm. det är andra som äger ödet, men i ditt ekonomiska. Ja, och framför på kostnadssidan mm. så äger du väldigt mycket av ödet. Mm. Det är du som bestämmer precis vad du gör med dina pengar eh, och Därför så ska man börja på de områden eller inom de fält där man har störst möjlighet att påverka. Det är samma sak i, i yrkesvardagen eller i den privata vardagen. Håll inte på och stör dig på saker som du inte kan påverka. Ställ dig själv frågan kan jag påverka det här om du inte kan påverka det släpp det gå vidare om du kan påverka det gör det ta mod till det. försök påverka i den riktning som du önskar. Men att få det modet att våga prioritera bort mm. och strunta i saker och att våga engagera sig i saker där de andra kanske oftast knyter näven i byxfickan. Mm. Det är inte självklart. Uh, har man en ekonomisk grundtrygghet så tror jag att det blir lättare att göra det, för du blir lite tuffare om man ska kalla det att du har ett fuck off kapital mm. eller håll käften kapital mm. eller liknande. Det gör dig betydligt mer modig. Mm. Och tryggare i dina val? Absolut. Och det leder mig in på frågan. Du är ju idag eh, faktiskt ekonomiskt oberoende. Har det påverkat hur? Du vågar. Någonstans utmana dig själv i den situationen? Absolut och sen måste man ju också bara ta definitionen så här, Vad betyder ekonomiskt oberoende? Och det är nog många som skulle definiera att jag inte är det mm. för de har andra levnadsomkostnader eh, och du kan ju påverka möjligheten att kunna kalla det ekonomiskt oberoende genom att sänka dina månatliga utgifter. Och nu ligger jag och kanske spenderar i familjen tutti så har familjen en total kostnar på drygt 20 000 i månaden mm. som lägst var jag är ner på 12 000 kronor i månaden och då är det med som mest så har vi fem barn hemma Eh, och vi är två vuxna eller tre vuxna för ett av barnen är, är vuxna. Eh, och, och varannan vecka så är det väldigt långt, Då är vi bara två stycken. Eh, men så ser setupen ut och, och vi bor i hus. Vi har två bilar. Eh, vi har inte lika varmt som du som lyssnar mm. eh, har hemma. Vi har 17-18 grader. Mm. Du har sannolikt 21 grader, mm. men det där gör att vi har 30-35% procent lägre energiförbrukning. Mm. Sen använder vi elen på en tid då du inte använder elen normalt sett tror jag som lyssnar. Jag har som allra varmast precis när jag vaknar mm. för då har elpriset varit nere och bottnat under natten och då har jag värmt upp både varmvattenbredan mm. och den golvburna eh, golvvärmen eller den vattenburna golvvärmen. Så att då är det som varmast. Sen kan jag stänga av nu när vi spelar in det här så har vi precis fått uppleva pristoppar i mm. elen och vi har mm. fått se priser som är ungefär 8 nio gånger högre mm. än vad det normalt ska vara i april. Mm. Men då innebär det att jag stänger av hela från på direkten när jag vaknar, stänger av den klockan sex och sen går den på igen vid tio när den värsta pristoppen har passerat. Och det här kan ju låta lite så här absurt så här. Är det här viktigt? Nej, för mig är det ju egentligen inte det. Jag hade inte behövt det, men jag tycker att det är roligt. Mm. Jag sitter med datan och följer och kunde se att om vi går tillbaka i tiden nu i vintras och tittade mars, då var jag extrem. Nu lyckades jag sänka energiförbrukningen med 40 procent och samtidigt så var min genomsnittliga elkostnad 35 procent lägre mm. än priset som jag hade betalat om jag hade konsumerat en jämn elförbrukning under dygnets alla timmar. Och det är ju en makalös besparing och för er som bor i hus och kommer ihåg januari fakturan och februari fakturan och december också för den mm. delen. Så förstår ni att det handlar om inte 1000 kronor. Utan för många handlar om 4, 5, mm. kanske till och med 6 000 kronor i månaden av skattade och klara pengar. Och för många är ju det oceaner enorma av pengar, pengar. Mm. och jag har ju ersatt det rätt mycket med att ha en väldigt effektiv kamin mm. eh, och då är det många som tänker så här, men är inte det där miljöfarligt. Nej, ja, titta på de moderna kaminerna och den effektivitet som finns mm. så kommer du finna att ja, om man tittar tillbaka på 90-talet och jämför med de kaminer som då såldes så var det inte speciellt miljövänligt. Men med dagens moderna teknologi så ser det annorlunda ut. Och då kan jag få en oerhört behaglig temperatur eller till och med överbehaglig. Eh, och å andra sidan så bjuder det också på en romantik hemma med en, en eld som brinner och med allt som kommer ur en sån romantisk situation och det är också en fördel. Många menar ju att sparmål kan öka motivationen och det är ju det jag hör dig säga här någonstans så så kickar den lilla tävlingsinstinkten in eh, och det driver dig till att leva mer ekonomiskt. Eh, är det en mentalitet som du försöker föra över och med in i din ekonomiska uppfostran av dina barn? Den finns där hela tiden. Eh. Att just hitta den där målbilden som vi strävar mot och försöka gestalta den, mm. för det handlar också om att ta någonting abstrakt och göra det greppbart mm. för oss. Och jag brukar ofta tala om behovet om man är en bildmänniska som älskar bilder. Mm. Hur skulle du gestalta din dröm i framtiden med hjälp av en bild mm. och när jag sitter i utvecklingssamtal, framförallt med medarbetare som har en lång karriär framför sig. Mm. Så här, är du under 40 år eller Ännu bättre under 30 år. Då har du så enormt många möjligheter att påverka. Mm. Så du kan göra den där målbilden om 30 år. Hur ser den tavlan ut? Mm. Om du inte gillar att måla klipp och klistra från tidningar, ladda ner bilder från Google, gör ett collage, men visa upp. Vilka är de där elementen som beskriver ditt framtida liv? Mm. Jag försöker få in det här i mina barn. Sen lever de skulle jag säga ett schizofrent liv. För att jag har ju en inställning mm. rent ekonomiskt och sen varannan vecka så får de leva med sin mamma som har en annan typ av mm. inställning och det där är ju en ganska vanlig situation mm. idag och, och då gäller det att hitta så här, Hur får man en konsistens mm. i barnens tankar? Sen är ju barn oerhört smarta. De vet precis och det dröjer inte längre innan de ser alla fördelar med att ha det på det här sättet och drar fördelar av situationen. Uh, och det är väl kanske inte till, till min nackdel för att jag, de vet att det här går inte att tjata sig till. Uh, det finns inte utan du måste argumentera och du måste hitta ett högre syfte med varför ska vi göra det här? Det är väldigt få slentrianmässiga mm. inköp som baseras på chat eller inget för börjar du ge upp? Om mm. då har ju visat att det finns en möjlighet att vinna mm. det här och har du gjort det första gången? Ja, det är jag säga en stor fälla för föräldrar att eh, släppa efter mm. för de här enkla frästelserna för att få ett tillfälligt lugn mm. den kommande halvtimmen. Men det kommer bara bli ännu värre nästa gång och vi vet alla om det mm. och, ja. eh, och ändå så, så går många på det. Mm. Vi vet ju precis som du säger att barn gör som vi gör och mm. inte som vi säger. Eh, vi vet ju också att barns attityder och kring pengar skapas redan i 6-7 års åldern. Är det någonting som du har tänkt på när det gäller dina egna barn? Hur tänker du som pappa där att man någonstans de förstår så himla tidigt mm. och de ser vad vi som föräldrar gör? Ja, och jag har ingen strategi när det gäller den ekonomiska fostran mer än att försöka vara stolt över vad jag gör mm. och känna att det här vill jag visa upp mm. för mina barn. Och det är en ganska bra utgångspunkt tror jag. Att hela tiden ställa sig frågan det jag gör Skapar det en stolthet hos mina barn? Och vad skapar det för tankar kring drivkrafter, mm. vad som är viktigt, prioriteringar. Men också visa att du äger ödet själv och visa att ingenting är omöjligt. Och, och så här, viktiga saker som, som jag försöker visa upp, det är ju bredden som jag har lyxat att få när jag mm. både är är vd för företagarna men också är en så här extremt sparsam mm. och, och i i vissa familjesammanhang snål person mm. men att jag också gillar att göra business mm. och det innebär ju att om vi åker och tar oss från plats a till plats b för att eh, åka och besöka någon eller vi ska hämta någon eller liknande så försöker jag alltid titta går det att göra någon business längs mm. vägen finns det någonting begagnat som vi skulle kunna köpa och sälja dyrare i ett senare mm. tillfälle eller finns det någon som efterfrågar att hämta upp någonting för att köra till tippen eller kanske lämna ifrån sig någonting gratis som vi skulle kunna om vi paketerar om det tvättar målar kan få ett högre värde för och visa att även om allting skulle skita sig så finns det fortfarande möjlighet att kunna få en dräglig försörjning. Mm. Jag kan inte se att jag på något sätt, även om det skulle slå slint i, i, i mitt huvud och i min talförmåga. Så tror jag ändå att det skulle finnas goda möjligheter att försörja sig mm. om man bara använder sig av allt det som finns runt omkring. Eller att leka lekar i, i skogen. Vi försöker alltid gå då till områden som ligger väldigt stadsnära. Mm. För där vet vi att där finns det burkar. Mm. Så kan du göra det till en lek? Vem kan få ihop flest burkar inom loppet av 30 minuter när vi nu rör oss i skogen? Och plötsligt så har man samlat ihop 25 stycken mm. burkar och får 25 kronor och så får de vara med och dela på det istället för att man hade gått iväg till något fint fik och köpt med sig massa saker för att sen mm. fika upp 125 mm. kronor. Det är nettot är ganska bra. Det är en skillnad på 150 kronor och barnen har haft. Precis lika roligt, kanske till och med roligare om du kan klä det här i en berättelse. Mm. Varför gör vi det här? Vad är det vi ut och letar efter? Vad är det vi samlar? Eh, vad är burkarna? En signal om det kanske mm. inte är burkar egentligen, så att vara lite sagofarbror, att mm. våga göra någonting roligt som samtidigt är ett positivt ekonomiskt beteende och även i det här fallet då, såhär, mm. miljömässigt gott beteende. Absolut, och det är ett fantastiskt tips för alla föräldrar som lyssnar på oss här idag. Ut och samla burkar. Ja, vad, har du, vad gör ni mer? spännande? Ja, men ofta är det ganska enkla aktiviteter om vi ska titta på på semestervis. Mm. I sommar så ska vi ut till en ö i yttre Norrbottens skärgård mm. utanför Luleå och där finns det inte vatten. Det finns. Eh, eh, inte el mer än några solceller på mm. taket och och det skapar ju ett speciellt liv. Det mm. blir väldigt mycket lägereld och att mm. göra mat över elden och, och Bada i relativt kallt vatten och få duscha efter att man har tagit bastu genom att ta upp en spann med vatten och låta det rinna över kroppen. Det, det är ju ofta i sådana där tillfällen. Som man vidgar perspektiven, särskilt om man växer upp, kanske i en storstadsmiljö. Då blir ju det där någonting annorlunda jämfört med om man hade åkt till ett hotell som ser likadant ut var man än kommer i världen ungefär det serveras ungefär samma frukostbuffé poolen är ungefär lika mm. varm. men ehm, då tycker jag det är spänn mer spännande att, mm. att att få leva en sån tillvaro som helt bryter av och skapar helt andra nya typer av intryck. Så det är inte i kostnaderna som det står. Det här är en väldigt billig semester, mm. men den är också väldigt rik oftast på minnen efteråt. Ja, är det värdet av att faktiskt få umgås med sina nära och kära som är viktigare för dig? Är det en större drivkraft än? Så vi pratade om de här tre pelarna i, mm. i början. Vilken av de tre pelarna värdesätter du högst idag? Eh, nej, men jag skulle, jag skulle det politiskt korrekta svaret är här. Självklart är det privata familjen allt för mig eh, och det är jätteviktigt. Men om jag då skulle skulle ställa mig frågan skulle jag kunna tänka mig att bara ha det och inte ha en meningsfull professionell och yrkesmässigt. jag och inte ha ett ekonomiskt jag som fungerar så ska jag säga nej, jag måste ha en balans däremellan. Så med det sagt så skulle jag inte peka och säga att någonting är viktigare än det andra, men självklart spelar familjen en central roll. Mm. Sen ska jag inte måla upp någon bild av mig som någon så här fantastisk fader som ger sina barn tid och uppmärksamhet. För jag jobbar väldigt mycket. Mm. Det får de med sig. Mm. De ser en pappa som jobbar väldigt mycket och även i de miljöer där kanske andra föräldrar hade dragit sig mm. från att göra det. På grund av att det är väldigt uppeldad mm. kring att både få kommunicera kring sparande, att hjälpa företagare att själv göra investeringar, mm. att själv ha engagemang både i bolag och i ideell sektor. Och då får man en, ett väldigt. Man kan uttrycka det fint, ett aktivt liv. Mm. Eller så kan du uttrycka det lite fulare och säga att ett ett liv som inkräktar väldigt mycket på den tid och den kvalitetstid som du hade kunnat ge till dina barn. Um, men jag försöker hitta en balans, och försöker få med dem i så hög utsträckning som mm. möjligt. Så det roligaste är ju att kunna visa upp saker som andra barn sällan får se, mm. men som jag kan få tack vare de engagemang och de roller som jag har för att de ska vidga perspektiven mm. kring vad är möjligt för ett barn som upplever att ingenting är omöjligt eller ingenting är omöjligt som Gunde hade sagt. Kan man leva med det i ryggmärgen? Då tror jag att man får barn som vågar mer mm. och som kommer att ta för sig. Sen kan jag inte alltid se att jag ser det i mina barn än, men jag tror att det kommer komma. Mm. Det finns där, men jag är orolig över ipadens effekt mm. på våra barn då jag tycks mig se en ny generation. För det här är ingenting unikt för något av barnen, utan det gäller simultant och mm. även när jag tittar på andra, deras vänner. Att det är en passiviseringskultur mm. eh, och som inte alltid bjuder på den kreativitet som jag och andra äldre skulle mm. vilja se. Å andra sidan, om jag skulle sätta mig in i det där och mm. se vad de gör på Roblox och andra spel så ser man att det är en galet mycket högre kreativitet vi någonsin hade under vår uppväxt, men den är paketerad på ett sätt mm. som jag och andra vuxna inte ens förstår. Eh, så på, en, en del i mig säger att jag behöver inte vara orolig. De kommer att finna en fantastisk kreativitet och sätt att socialisera. Mm. Eh, en annan del inom mig känner en oro över vad vad innebär eh, det här sittande konsumerandet av mm. skärm? Mm. Eh, för det, det gör mig orolig. Det kan vi nog många föräldrar som kan. Eh, Stämma in och det, i den är lätt, oron. det är kortsiktigt bara kasta mm. åt eh, paddan och inte göra begränsningar. Men gör man inga begränsningar då? De kan ju konsumera hur mycket som helst. Mm. Å andra sidan, vad säger det om koncentrationskapaciteten? Mm. om ett barn kan sitta sex timmar framför en padda? Mm. Ja, men hur ser yrkeslivet ut sen? Ja, du sitter ju vid en dator, men det kanske är så att de här korta kickarna som jag stömer på mm. eh, i alla de applikationer som används att det ska vara korta belöningar. Det ska vara snabbhet. Mm. Du ska skifta snabbt. Det är inte speciellt bra för speciellt många yrken, utan där krävs det ju ett djupt mm. fokus för att kunna leverera på en enskild uppgift. Eh, och det rimmar lite sämre med med mycket av det jag ser i paddorna. Tror du att vi som vuxna skulle kunna vara duktigare på att plocka upp element från den nya generationens värld? Eh, vi, man pratar ju mycket på arbetsplats, till exempel om gamification. Absolut. Att använda det som en drivkraft. Finns jättemycket att hämta. Det är bara att titta på inlärning. Sen är frågan hur djupt den blir. Mm. Jag får en känsla av att den blir ytligare med den digitala teknikens hjälp. Mm. Om jag tittar på ett av mina barn så har det varit mycket geografi nu senaste åren och där kan jag ju se att det finns en fantastisk kapacitet att på kort tid lära sig alla Europas länder mm. med alla dess huvudstäder, de viktigaste floderna, sjöarna, bergskedjorna. Men sen har jag kontrollerat så här, fyra månader senare. Mm. Hur mycket av det här finns kvar? Så är det som inte bortblåst, men så här 70 är borta mm. och det kanske var precis samma sak när vi satt med våra böcker och satt framför eh, katedern och tittade på på griffeltavlan. Eh, men jag har en känsla av att vi glömde inte lika fort som de gjorde så att jag Jag, jag upplever att det är. Snabbare in, snabbare ut idag. Mm. Och hade vi haft de där verktygen när vi växte upp så är jag övertygad om att vi hade kunnat leverera fantastiska resultat på prov och tentamina och liknande. Mm. Genom att intensivt, bara timmarna innan, sitta och plöja igenom mm. i en hastighet som inte var möjlig med stensiler mm. och böcker. Och där du hela tiden matas med om det är rätt eller fel. Istället för att försöka bläddra längst bak i boken, vända den upp och ner och titta i facit. Det blir en mer omständig process och det tar längre tid att göra en så snabb inlärning. Mm. Om vi fortsätter spåret på att saker går snabbt. Det har ju hänt väldigt mycket i världsekonomin sista tiden. Vi har idag en, en inflationsnivå i Sverige som är den högsta på 30 år. Eh, vi upplever alla matpriser som ökar. Det, ja, elpriser har du varit inne på. Det är dyrare att tanka sin bil. Oavsett om man har en bensinbil eller en elbil idag. Det här har ju såklart skapat oro hos många människor. Vad är ditt bästa tips till de som sitter och lyssnar? Hur ska man förhålla sig idag till sin egen privatekonomi och vilka steg kan man? Vad kan man påverka själv? Mm, och då skulle jag vilja göra lyssnarna ännu lite mer oroliga och mm. rädda och säga att eh, du nämnde inte räntorna. För vi har inte sett den uppgången än. Du nämnde inte fallande bostadspriser, mm. men adderar den komponenten mm. att räntekostnaderna går från obefintliga mm. till en icke obetydlig andel av mm. den disponibla inkomsten. Addera på att du har köpt din bostad relativt eh, nyligen och kanske har ett amorteringskrav på dig som redan idag är kännbart, mm. men du tänker ju att det är ju ett sparande till dig själv, vilket det är. Mm. Eh, men det är ändå ett kassaflöde som ska ut. Om du då också ovanpå allting ser att din bostad faller mm. i värde. Då tror jag att det kommer att börja hända saker mentalt. Det vi kommer att se inledningsvis innan jag går och och, och tittar på här, vad vad bör man göra och hur mm. bör man tänka? Det, det vi kommer att se framåt är att vi får fortsatta prishöjningar under en mm. närtid i alla fall. Sen säger de flesta professionella prognosmakare och framförallt riksbanken mm. att det här är mer av en inflationsimpuls. alltså mm. de prisökningar som vi ser just nu. De kommer att dämpas när vi kommer in i sommaren och efter sommaren så kommer vi sen börja närma oss en prisökningstakt kring 2 mm. alltså en inflation på 2 Jag är inte helt säker på det, för hela det antagandet bygger på att vi som hushåll, du och jag mm. inte har en fortsatt förväntan om att priserna kommer att stegra. Mm. För har vi en förväntan om högre priser, väsentligt högre priser nästa år än vad, än vad vi har idag, mm. så kommer vi kräva en annan kompensation mm. för vårt arbete i form av högre lön. Vi kommer som företagare att höja våra utpriser mm. på oss själva eller på de produkter eller tjänster vi säljer. Och det gör att vi får en ny inflationsdrivande faktor med i spelet. Den har inte varit bidragen än så länge. Det har inte varit några kraftiga löneökningar som driver på den här inflationen och det gör att vi just nu har faktiskt reallönesänkningar. Det betyder att även om du har fått en, en justering av din lön med 2 så kommer din nya lön att räcka till mindre än den lönen som du hade för ett år sedan. Det man ska tänka på, det är ju att vi har varit eh, lite kanske naiva om jag pratar om ett kollektiv som svenska folket under de senaste åren mm. när vi har sett hur eh, vi. Eh, sedan egentligen 2006 fram till idag har fått en extra månadslön i plånboken mm. bara i sänkt skatt ovanpå det så har lönen gått upp. Ovanpå det så har vår bostad stigit i värde om vi äger den. Ovanpå det så har vi kanske ägt aktier. Vi kanske mm. har ägt eh, fonder, andra typer av tillgångar som också har rusat i värde. I den världen så spelar det inte så stor roll hur man beter sig ekonomiskt. Mm. Du kommer landa på fötterna oavsett hur mm. du gör. Men nu går vi in i en ny tid. Och där vi måste sannolikt prioritera på ett annat sätt och bli mer noggranna med mm. vilka kostnader vi tar. Det blir inte lika lätt om man inte har stigande bopriser att belåna sin bostad igen mm. för att få ut de där pengarna som behövdes för att finansiera utbyggnaden av inglasningen här på huset eller en semesterresa till mm. till fjärran land eller liknande. Så att jag tror att vi kommer få se ett stigande intresse för privatekonomiska frågor mm. och hur man smart kan vrida och vända på kronorna. Och jag ser ju fram emot det. Jag mm. tror att den här tillnyktringen som kommer att komma är välkommen. Mm. Eh, och jag ser mest kanske fram emot den stunden då det återvänder och blir eh, lättare att vi får se bostadspriser som fortsätter stiga. Mm. Vi har låg inflation, förhoppningsvis reallöneökningar och kanske lönelyft i följd av en, hög, en högkonjunktur. När vi kommer in i den perioden mm. så är det häftigt, för då kommer vi få uppleva det man ser hos många företag. Företag brukar under tuffa tider få göra rejäla nedbantningar och börja fundera över. Vad är det som är viktigt? Mm. Vad är helt centralt för att vi ska bedriva vårt företag? Vad är inte viktigt? Vad kan vi prioritera bort? Och så börjar man skala ner för att bara fokusera på det som är viktigt för det här mm. företaget. När man väl kommer ut ur en kris och det börjar gå bra igen, då blir ofta lönsamheten fantastisk i de företagen de första åren innan man förslappas och börjar hänge sig åt att starta nya projekt som är väsensskilda från det man egentligen håller på med och blir lite vidlyft, inte lika försiktig med kostnader och mm. börjar skämma bort både sig själv och personalen på ett sätt som kanske inte är långsiktigt hållbart och man börjar tävla om personalen och bjuder över löner och för att få över mm. arbetskraft för att kunna leverera på allt fler kontrakt. Detsamma händer hos ett hushåll mm. och och en individ. Och då behövs den här tillnyktringen lite då och då för att vi ska skakas om mm. och vi som människor behöver uppleva de här känslotillstånden där vi både får ena stunden få känna den här ekonomiska euforin och att allting är möjligt för att i nästa stund få vrida och vända kämpa för att klara en situation för att det skapar också tror jag elementära och viktiga känslor i vårt liv. Mm. Annars så blir vi ganska tråkiga. Det är väl samma sak om vi tittar på på kärlek och olika faser och förälskelse om det alltid var likadant så det var likadant när vi träffades första dagen som det är nu efter att vi har levt tillsammans 30 år. Då hade det kanske inte varit lika roligt, utan det är ju spännande att det är olika faser och där det är ups and downs och ibland är det euforiskt och man är närmast sinnessjuk och ibland så är det stabilt och så förutsägbart så att det, det finns inte. Det finns inga överraskningar överhuvudtaget. Men just de där svängningarna däremellan och att aldrig stanna i utvecklingen mm. utan våga hänge sig till att det kommer vara de här rörelserna. Det tror jag skapar de här elementära känslorna som vi behöver bli matade med som som människor och du kan se det i börsen samma sak. Vi kommer alltid få se överreaktioner. Mm. Vi kan säga så här, det kommer aldrig födas några nya bubblor, för vi har blivit smartare och vi har datorer som kommer hjälpa till att beräkna och göra kalkyler som säger till när det uppstår bubblor. Vi människor är irrationella. Vi kommer behöva känna så här, girighet och eufori och brist på rädsla och så nästa stund så ska vi få uppleva bottnar som är djupare än vi någonsin kunde föreställa oss och där vi räds allting som kan innebära en risk och ingen vågar göra någonting. Eh, och de där kasten behövs någonstans för att vi är människor och vi är känslostyrda människor. Mm. Alla de som sitter där hemma nu och börjar få lite ont i magen. Är det? Är det prioriteringarna? Som är. Det man borde fokusera på, vad är det jag faktiskt behöver? Man går igenom sin situation. Och börjar kanske prioritera om. Det enklaste idag, det är ju att vi nästan har elektroniska spår på allt vi använder våra pengar till. Mm. Det är ju få saker som vi faktiskt köper med kontanta medel. Jag vet ju knappt hur, hur sedlarna ser ut nu mm. för tiden. Jag vet att jag såg någon, någon av de nya sedlarna och undrar så här. Är det här ens en svensk mm. sedel? Så börjar man titta på det och bara, jo, banne mig. Det här är en sedel eh, och om man börjar då fundera över var tar pengarnas eh, vägen? Så här, mm. Varför är det så mycket månad kvar i slutet av pengarna? Eh, ja, då kan man börja med den ekonomiska analysen. Gå in och titta på ditt utdrag där du kan följa alla dina transaktioner. Där kan du ju se alla utgifter du har haft och sen börjar man göra en gradering och säger så här. Vad av det här har varit helt nödvändigt? Och nu måste vara ärlig mot dig själv. Helt nödvändigt. Och även och så kan du använda färgpenna om du gillar det gillar att jobba med dator och gör lite olika färgmarkeringar. Räkna ihop hur mycket var helt nödvändigt ställ kontrollfrågan. Är du säker på att det inte finns något annat substitut eller alternativ för det som du ansåg var helt nödvändigt? För du kan tycka då att en försäkring är helt nödvändigt. Ja, det är det säkert, men det kan finnas en exakt likadan försäkring till ett lägre pris. Du kanske har tecknat på en barnförsäkring, för det kändes ju helt rätt mm. när de ringde och ifrågasatte. Har du alltså ingen försäkring på ditt barn? Och tittade argt på dig som att det vore en oansvarig förälder mm. och då måste du ställa dig frågan. Varför ska man ha en barnförsäkring? Mm. Börja i de potentiella händelser som skulle kunna inträffa ett barn och så tittar du på vad händer? Givet den här försäkringen och är det som händer i försäkringen nödvändigt för att mm. du ska kunna leva det liv du vill leva? Många gånger så handlar ju barnförsäkringarna om att du ska få ekonomisk ersättning om någonting inträffar med dina barn. Är det helt nödvändigt för att du ska mm. kunna leva vidare i ditt liv? Är det värt att betala 800 kronor i månaden mm. för att nå det? Eller kan du istället bygga upp det försäkringssparandet själv? Genom att lägga undan 800 kronor i ett fond eller aktiesparande varje månad som du säger det här är min barnförsäkring. Mm. Och där du över tid kanske konstaterade att jag behövde ju aldrig nyttja min barnförsäkring. Mm. Jag hade till och med en hemförsäkring som rymde de flesta delarna som mm. jag behövde. Och därefter så har du fått ett sparande till ett barn som kanske ger en entrébiljett in på bostadsmarknaden istället. Så våga ifrågasätta alla måsteutgifter mm. och titta också på vilka alternativ finns. Gå in och förhandla dem. Sen har du ju de där kategorierna som är mindre nödvändiga mm. som är så här. nice to have, Det här är trevligt. Jag skulle kalla det lyxkonsumtion. Mm. Du behöver inte, men det är trevligt. Vilka alternativ finns? Att börja titta på vad kan du omedelbart stryka av de sakerna som faktiskt inte har tillfört speciellt mycket lycka mm. eller tillfört att du har fått ny tid eller vad som är viktigt för dig definiera för dig själv. Så här, vad är det viktiga i mitt liv? Och då måste du titta på det du lägger pengarna på och fundera över. Leder det här till det slutmålet som du vill åstadkomma? Och där tror jag att det kommer bli en chock för många att det rinner iväg ganska många små utgifter som man inte reflekterar över i vardagen. Och där det går att leva ett liv som är väldigt likt det du gör idag. Kanske en lite större tidsåtgång när det kommer till inköpen, men att i övrigt så förändras inte kvaliteten speciellt mycket. Mm. Om jag tittar på mitt matkonto så är de flesta inköpen som jag gör är på den lägst prissatta butiken i mitt område. Och ovanpå det så köper jag nästan aldrig till ordinarie pris, utan det ska vara varor med kort datum. Mm. Så det är minst 30 rabatt ibland 70, i enstaka fall 90% rabatt. Det här gör att jag måste jobba med mycket kortare tidshorisont. Det blir ingen prepping hemma hos dig? och det finns när det finns riktigt bra deals. Mm. Nu var det en riktigt bra deal både på Bregott och jag brukar inte köpa märkes smör och sen var det på klassiskt smör mm. från arla fantastiska priser eh, förra veckan och då bunkar jag upp så att nu har jag 10 smörpaket eh, och så har jag väl Eh, kanske åtta bregottpaket hemma. Jag kommer att klara mig till en bra bit in i höst med det här laget och jag vet att jag köpt in det till ett makalöst bra pris och jag har lagt det i frysen. De flesta tänker inte att man mm. kan frysa smör och bordsmargarin, men det går alldeles utmärkt. Så frysen kan man ju använda som en konservator av mm. bra erbjudanden. Ett bra erbjudande idag kan konserveras till en mm. tid långt senare. Samma sak gäller ju om vi tar så här, kaffet som jag tror de flesta mm. har reagerat över. Där var det ju faktiskt inte ovanligt att man i lågprisbutiker såg ett paket kaffe 20 kronor. Det är ganska vanligt i kampanjperioder och idag när man tittar på samma paket mm. så är det 45 50 mm. kronor går man upp och lite finare märke inte ovanligt med 60 kronor samma paket på lite finare butik 70 kronor mm. och det var samma paket om vi tar de här lite lyxigare till och med där du kunde köpa 5 för 100 för bara ett år sedan. Kaffe är en typisk produkt där det går att laga det hyggligt lång tid. Samma sak där. du ökar ytterligare hållbarheten om du förvarar i frysen mm. och sen har du vakumpaketeringen som gör att det kommer att behålla sin sin frischör. Men i det, i det dagliga så handlar det om att, att att köpa det som ska tillredas här idag och mm. imorgon så det blir fler handlingar. Så den där idén om att sänka sina priser med hjälp av storhandlingen. Mm. Där river jag fullständigt. För att ja, det må vara bra om du ska köpa stora förpackningar, mm. men Sällan har människan en så bra planeringsförmåga att du klarar att kunna planera så långt i framtiden och kunna se hur du kan kombinera ihop olika ingredienser råvaror för att få det till en fungerande måltid. Det är mycket lättare om du sitter med färre beslut. Så här, jag har lunch imorgon och jag har middag imorgon och jag har de här sakerna. Nu står jag vid kort datumdisken här och ser att de här sakerna finns till buds. Använd telefonen. Det här mm. hade vi ju inte förut att vi kunde gå in på telefonen och bara skriva in ett antal mm. råvaror och googla och se vad dyker upp för rätt och plötsligt så får du en spännande inspiration så här. Jaha, det här har jag aldrig ätit. Det ska jag prova. På det här sättet kan du sänka dina matkostnader matkostnaden något kopiöst och få en kvalitet eh, som är minst lika bra som alla andra. Eh, men få tänker på det mm. och man är så rädd för det här bäst före datumet, men smaka på det. Pest före. Det, det säger ingenting om att det inte fungerar långt efter och i många fall så är det faktiskt så mm. och nu ska jag inte här, mana alla till att göra det, men jag har testat en ett halvt år gammalt keso som har stått långt in i kylen, vilket gjort att det har varit väsentligt kallare än 6-8 grader för det har stått nästan mot väggen, så inte fryst, men inte långt därifrån. Och det fungerade alldeles utmärkt. Eh, inga följdverkningar, lite annorlunda smak, lite torrare konsistens, men det gick utmärkt. Och att bygga upp ditt självförtroende, för vi har tappat det självförtroendet mm. som fanns hos våra mor och farmödrar och farfar och morfar. Där hade man ju inte de här märkningarna. Mm. Du köpte ju över disk och fick det paketerat och sen fick du själv göra din bedömning. När är det rimligt eller orimligt? Mm. Men idag så måste vi titta på ett paket för att göra den bedömningen. Du är smartare än så, mycket smartare. Mm. Börja med att titta. Fortsätt med att lukta, smaka lite grann, titta på konsistens. Ja, där har du det. Mm. Och, och funkar det så kör på. Känner du tvivel, ge bort det till någon som har en annan referensram. Där finns jag, men vi slänger ungefär en tredjedel av all mat. Ja, och storhandlar man och tillhör den kategorin mm. så slänger en tredjedel mm. av all mat. Vad tjänar du på att hålla på och storhandla? Avsätt istället tid och kan du kombinera det med lite motion? Jag försöker ju alltid att ta promenad. Det är ungefär två och en halv kilometer Det är en ganska lagom extra så här, insats så att du får ytterligare några tusen steg per dag hela tiden se till att få 10-15 tusen steg per dag och gör det naturligt i din vardag så att eh, egentligen är det ett motionspass bara för att du ska ha välmående. Men du kombinerar också med att du sänker dina matkostnader. Gör det tillsammans med dem du tycker om med dina barn eller din respektive så att det också blir en stund där ni faktiskt umgås så att man inte tänker att en går iväg och handlar mm. för då blir det ett ok istället för att säga vi går och tar en promenad tillsammans. Vi gör ett avbrott och går in i butiken. Vi resonerar tillsammans kring vad kan vi skapa av de här olika ingredienserna? Mm. Känner du dig bekväm med det? Kommer du på några andra idéer? Mm. Och helt plötsligt så får du ett ganska spännande och roligt samtal tillsammans och där man kan hitta nya sidor hos varandra och eh, så samma sak som med leken med med burkarna i skogen. Försök ja gamifiera även de delarna och också Följa upp varje månad. Så här, hur mycket lägre har vi kommit mm. den här månaden eh, och upplever vi att det har blivit sämre? Men för mig så har det ju nu gått. Kan man ju tycka att det har gått till absurdum, för jag behöver inte göra det utan för mig är det mer lustfyllt. Men det är lättare för mig som inte har kniven mot strupen och jag har sån oerhörd respekt för den som kanske är ensamstående mamma, har ett lågavlönat jobb, har hela ansvaret för barnen och lever i en hyresrätt. Och ska leva också för 20 000 kronor i månaden mm. och tycka att det är jättejobbigt. För att ja, det är inte lustfyllt. Mm. För mig finns det en lust i det här, men jag kan när som helst välja och mm. bara säga. Ah, jag gör någonting annat, mm. även om jag aldrig gör det eh, så eh, är det mycket lättare och sen finns det en annan dimension och det är att jag i min yrkesprofession. Får också smak på saker som är helt otillgängliga för de allra flesta. Jag har precis innan vi spelar in den här podden Fått suttit och avnjutit en fantastisk lunch mm. på vassa äggen som jag blivit bjuden av av två stycken eh, i branschen, ska säga, inom, inom finansbranschen mm. som ville diskutera pensionslösningar mm. för företagare. Jättetrevligt möte, fantastisk mat, jättefin miljö. Jag hade aldrig gått dit själv privat och använt privata medel för att betala för en sån lunch. Men det var fantastiskt trevligt att få uppleva det och jag förstår att när ensamstående mamman mm. har inga sådana element att luta sig tillbaka mot när det kommer till den ekonomiska verklighet som som man tvingas till att leva. Det känns bättre för dig att gå hem och äta knäckebröd till middag idag. Än för någon som inte har varit. Ja, det tror jag. Ja, för det, mm. det är enklare. Är det. För att man har ju ett mått av att man behöver lite lyx i sin tillvaro. Mm. Och kan man bara intala sig. Eh, att det här är också någonting som jag bjuder på. Och det här tror jag stör min, min respektive lite grann. Men jag gör ju rätt många så här extra uppdrag vid sidan av. Där jag inte tar betalt. Så här, jag kör en föreläsning eller är till att moderera någonting. Eller liknande. Och Många gånger så säger de så här. Nej, men då är det roligare om jag får vara med i de festliga sammanhangen som mm. det är och få komma på den där galamiddagen efteråt och, eh, så kommer vi ibland i ganska udda församlingar där vi mm. egentligen inte har någonting med saken att göra mer att jag har varit där och kanske kört ett inspirationstal. och sen får man en brakmiddag. Mm. I en jättefin pampig lokal och så sitter vi med människor som vi aldrig skulle träffat annars. Jag tycker att det är spännande mm. och roligt och jag tycker att så här, jag ger det här till dig. Det har krävts så mycket mer av mig för att vi ska sitta här mm. än att bara jobba ihop pengarna och köpa motsvarande upplevelse. Mm. Jag har ändå stått i en föreläsning som kanske genererat som skulle ha kostat 40 000. om jag mm. skulle gått ut på en en, en fri marknad och mm. sålt den inför den här målgruppen och vi sitter inte och äter för 40 000. Det, här, det är en väldigt stor insats för att få den här upplevelsen. Eh, men där finns inte alltid den uppfattningen eh, kanske att det här är någonting man ger, eh, men jag tycker att det är att, att ge. Ja, ni hör att det finns en en definitionsfråga där som inte är helt utredd. Men är parten. det inte någons, Känns det inte oftast bättre att ge? Eh, jo, men men jag tycker att det är att ge. Mm. Ja, men det är ju det. Jo, jo. Och det eh, ger ju också ett värde som jo, jo. som inte är monetärt. Mm. Nej, och, och i, i, i morse så var jag i ortodoxa kyrkan i eh, Valsta heter det Valsta utanför märsta eh, och höll en föreläsning och där fick jag en bukett med 15 mm. stycken tulpaner efteråt och eh, den gav jag direkt när jag kom till min respektive och sa det här är till dig för att eh, ja, jag får möjlighet att få dela mitt liv tillsammans med dig. Upplevelsen där är kanske inte att handlingen är lika fin som om jag hade tagit skattade och färdiga pengar mm. och åkt förbi motsvarande blomsterbutik och bara köpt de där blommorna mm. och överraskat. Då har jag försökt här, hitta ibland element, hur kan man ändå åstadkomma den där känslan? Mm. Och då gäller det att flytta den där buketten blommor från det tillfället då det är uppenbart att nu har du varit iväg och föreläst. Till att så här, göm den i garaget två dagar tills det är lördag. Och sen på lördag morgon, åk iväg och köp två färska frallor och kom hem med en bukett. Du är lite lurig mm. alltså. Ja, men då det är samma bukett <laughs> Det är samma insats som har behövts, men plötsligt så ja. kanske det upplevda och uppskattade värdet ja. blir högre för att man har bara konserverat. Återigen då, så här, vi tar den här buketten och placerar den på en annan plats några dagar för att tas fram samma bukett som är lite sämre i ja. skick nu och ger den, men den får ett högre uppskattat värde. Paketering paketering. Mm. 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 Timing. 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 Händer det att du undrar dig något? Det, det gör det ju säkert. Eh, det finns så här, för mig så, så kan det förekomma att jag köper något dyrare vin än vad jag mm. egentligen behöver. För att jag kan tycka att det är trevligt. Det är gott, det är spännande. Mm. Så på den fronten så kan det hända. Men det är liksom inga excesser. Men, men det kan vara en, en flaska för 200 kronor. Men där går nog. Gränsen. och då är det ofta så att då köper jag en flaska. Sen vet jag att ofta är de lite kraftfullare. De här dyrare vinerna, så du har tappat ganska mycket av din smakförmåga efter att du har mm. druckit dem där och har du ätit det tillsammans med mat så har du också dödat smaklökar och då gör det inte jättemycket vad du tar som flaska två om man sitter i ett sällskap. Um, så att det gäller att uh, inte lura sig till att fortsätta med sånt som inte är nödvändigt. Mm. Men ibland så kan det vara en, en härlig känsla. Sen gillar jag ljud för jag gillar musik och jag har vuxit upp med musiken så att det, när det gäller ljud så kan jag ibland unna mig bra ljud i form av, av bra högtalare. Mm. Men då vill jag alltid hitta antingen en riktigt bra deal eller helst av allt begagnat mm. så att jag vet att den här högtalaren kommer jag om jag vill att kunna sälja till ett högre pris mm. gärna om ett år två år men fortfarande kunna njuta av fantastiskt ljud och det där är någonting som man borde ta med sig med att fundera över. Hur kan man göra sig av med sånt som man sen lägger av mm. från sitt liv? Och det finns många sådana saker. Titta i din garderob. Problemet där är ju problemet att vi, vi vet inte exakt när det tillfället uppstår, utan det så här fasas ut. Mm. Men om du planerar in en gång i kvartalet mm. att bara titta in i garderoben och sen så hänga undan de saker när du känner att ja, men det här behöver jag faktiskt inte. Jag känner inte för att bära det här och är det kläder av högre kvalitet av något mer välkänt märke så finns det rätt väl utbyggda tjänster mm. för att kunna sälja det här rent auktionsvis. Och många gånger så kan du få tillbaka kanske 20-30 mm. av det ursprungliga priset. Har du dessutom köpt det där begagnat för halva priset eller kanske till och med till 70 rabatt. Då kan du få tillbaka värdet. Mm. Några få saker kan man spara över tid, så här 10-20 år och sälja ännu dyrare. Mm. Men de är ytterst få. När det gäller hemelektronik så är det nästan uteslutande så att du förlorar pengar på att bara låta det ligga. Men jag fick höra ett tal om 40 miljoner mobiltelefoner som mm. ligger hemma i våra byrålådor mm. och väntar på det där tillfället då det var bra att ha den gamla telefonen. Mm. Och på grund av vår okunskap att överföra mm. sms-konversationen från den ena telefonen till den andra. Jag lovar dig, tjänsten mm. finns. Ägna 10 minuter åt att googla och lösa det där och sälj den medan det fortfarande finns ett värde så att att avyttra saker som man slutar att använda. Och också fundera över hur kan man göra smarta byten med sina vänner mm. för tänk dig att ta roben och säga så här att ja men nu inför vi ett antal klubbar om du är på en arbetsplats eller har ett företag med många anställda. Varför inte ha det som en förmån att en gång i kvartalet? Då ska alla ta med sig kläder och så märker man upp och så sätter man någon typ av prispoäng på det och sen får man gå runt och botanisera och sortera allting i storleksordningar. Så ja, men nu går jag till 38 storleken här och börjar botanisera. Jag vet att allting här kommer passa rätt bra och sen får man helt enkelt byta klädesplagg med varandra och kunna få en ny garderob. Och det här går ju att organisera på nätet hur lätt som helst genom att göra en klubb i närområdet och ställa kvalifikationskrav på vad är kravet för att du ska få vara med? Så här, skicka fyra bilder på vanliga outfits som du brukar ha och då kommer de andra medlemmarna få rösta på om du ska välkomnas in i den här gemenskapen. Så, rolig idé. Det är en fantastiskt rolig idé. Ja, och som jag tror skulle få de flesta att känna positiva rus och de här känslorna som vi kan få när vi konsumerar, men inte behöva lägga ut en krona för det mer än, än att det kostar tid. För det kräver ett engagemang. Det kräver tid. Det krävs att du gillar att socialisera, för då kanske man vill göra en happening kring det här. Gör det här i bostadsområdet där du bor. då kanske det cirkulerar. Det här är kanske bara klubben för 38:orna med den här stilen. Och så är man åtta personer och så samlas man eh, en gång vartannat år får du ansvar om det en gång i kvartalet för att arrangera och vara värd för det. Och då kanske man får bjuda på lite snittar och lite bubbel och göra lite inramning av det. Fan, det är ju en rolig häppning. Vilka möten man skulle få också. Jag har aldrig gjort det, men. men en rolig idé. Det låter som det är dags att ta tag i ja, här. grannskapet här hemma. Ja, och kanske jag, jag tänker så här business. Wise, här. Skulle jag kunna utveckla en plattform som underlättar för det här och som använder informationen från Facebook eller Instagram för att matcha ihop människor? Kan man använda bildigenkänning för att matcha stilar med varandra och ha förslag? Så är du är ju redan igång. Eh, ja, men här har vi någonting. Så är det någon som lyssnar som skulle vilja förverkliga den här idén? För jag har inte den operativa drivkraften, men jag har idéerna som behövs. Jag har kapitalet som krävs och kan också hjälpa till i bolagsbyggande. Eh, så hör av er. Nu är jag så nyfiken. Vad är ditt absolut bästa köp? Bästa köp och då finns det många olika dimensioner på det och då skulle jag på, i en dimension säga mina köp av utbildning. Eh, jag har betalat för att få studera på Harvard. Det har varit en väldigt bra investering, inte bara på grund av att komma in i en spännande eh, kunskapsdriven värld och, och att få nya insikter och perspektiv utan också för alla människor mm. som jag fick lära känna och det självförtroende som jag kunde bygga eh, under den perioden. Men sen skulle jag kunna titta på så här monetära dimensioner och hitta mängder av aktieaffärer mm. som har varit så bra att jag håller på att häpna. Men å andra sidan så finns det också nästan lika många affärer som får mig att häpna lika mm. mycket när jag tittar på hur mycket jag har förlorat mm. eh, så, så att eh, det där får man inte glömma heller när när folk pratar om eh, om investeringar och aktiemarknaden mm. att när man presenterar alla sina goda affärer så finns det ofta lika många mm. ibland ännu fler eh, dåliga affärer bakom över tid så brukar jag ge bra avkastning med de här makalösa affärerna. De är rätt sällsynta och det brukar bara genereras om man tar så mycket risk att man också går på rejäla minor längs vägen också. Men jag skulle säga att att investera i utbildning, både ekonomiskt och, och tidsmässigt och engagemangsmässigt. Är sannolikt det bästa du kan göra för att. Det kommer aldrig försvinna, så mm. vad som än händer med dig så kommer det alltid finnas med eh, och att investera tid i att stå på scen. Mm. Det är också en sån där sak en av av svenskarnas största rädslor. Mm. Det är att stå och tala inför andra på scen. Det där är en rädsla som går att öva bort, men den kräver tid och engagemang, mm. så det kräver att du investerar rätt mycket för att bli av med. Men. Livet bjuder på mängder av tillfällen att få ställa sig upp inför en medarbetargrupp eller inför klasskamrater mm. eller in på en familjemiddag eller du köper en aktie i ett noterat bolag på börsen. Då får du gå upp på scenen om du köper en aktie i Investor så får du gå upp på scenen och ställa en fråga inför tusen aktieägare och bredvid dig så sitter Jakob Wallenberg, ja, Marcus Wallenberg och där får du ställa en fråga till dem om du vill inför alla de här tusen människorna. Du har du har gjort det? det någon gång? Många gånger. För, bara för men, sakens skull? Men, eller inte för för att sa ja, nu har jag varit vd för aktiespararna mm. och då ingick ju det i jobbet men, men jag har totalt varit på 500 stämmor. Mm. Och, och mitt liv i stäm och världen började ju när jag var 21-22 år mm. gammal och då var det mycket av den karaktären. Mm. Men, men det var inte så mycket för att jag tänkte att jag skulle öva, för jag hade övat på ett annat sätt och det är körsången. Mm. Så jag har ju vuxit upp i, i med körsång, gått på Adolf Fredrik, Stockholms gymnasium, mm. sjungit i gosskör och ville bli professionell korist, vilket misslyckades. Men det byggde ju upp en scenvana mm. och en. Så acceptans för hur rösten låter, mm. hur du kan använda rösten, hur du kan påverka mm. andra genom din röst och det sätt att vara på scenen. Så att det. Vägen dit är många för att bli mm. av med rädslan och få den där fulla paletten som du har inom dig. Den finns där, mm. men du måste bara frigöra kraften genom att ta bort några få rädslor som hindrar din fulla personlighet från att komma fram. Så, så jag skulle också säga att jag menar, investeringen i körsången. Är också en av mina bästa investeringar. Mm. Man brukar säga att 10 000 timmar, då blir man ett proffs. Jag har lagt ner över 20 000 timmar. Jag blev inte ett proffs, men jag fick massa annat på köpet ja. och jag skulle inte vilja vara utan den enorma tidsmässiga investeringen som gjordes i körsången. Fantastiskt. Ja, du är 40 snart. Mm. Om du tittar tillbaka på ditt liv, vad är du mest stolt över? Att ha följt mitt hjärta. Mm. Det har funnits många tillfällen du har kunnat följa hjärnan. Eh, men valt bort de mest rationella alternativen till förmån för vad som känns rätt mm. i, i mage och hjärta. Och jag tror att när du kan hitta den där balansen mellan att kombinera hjärta, hjärna och, och, och och, och mage och magkänsla då landar det oftast rätt. Men mm. om du börjar tveka så använd hellre mage och hjärta om man ska förklara det på något sätt än det som känns kalkylerbart som mm. det absolut bästa valet. Och jag har nästan alltid följt hjärtat och det har blivit rätt, för då har jag alltid haft roligare mm. sannolikt i det valet än om jag skulle valt det som kanske hade varit ännu bättre i ett karriärsmässigt perspektiv eller ett ekonomiskt perspektiv. Mm. Men jag tror inte jag hade haft lika roligt och har du inte lika roligt, då blir resultaten inte lika starka och då kan du inte lägga lika mycket energi och tid på att göra det du gör. Och det är faktiskt en, en faktor av så här, hur mycket tid och energi man lägger på någonting som gör att du blir framgångsrik mm. på någonting. Så att du måste gilla det du gör. Så gör det där självtestet tycker jag med att, att fundera om du har ungefär samma känsla på fredag eftermiddag som du har på, på söndag kväll. Har du samma känsla ungefär? Men då, då tror tror att du gör rätt sak i livet mm. annars fundera över borde du göra någonting annat? Prata med ditt hjärta och mm. din mage och ställ dig frågan. Vad skulle du vilja göra egentligen? Mm. Och, och våga följ det valet. Om du är feg skapa de privatekonomiska förutsättningarna mm. då under ett halvår eller ett år. Det som behövs för att du ska känna en trygghet. Prata med nära och kära om vad du drömmer om. Mm. På vilket sätt skulle de kunna backa upp i händelse av att det skulle gå snett? Mm. I de flesta fall så tror de andra människorna väldigt mycket på dig och framförallt personer som har har blodsband till dig och, och de skulle ställa upp. Mm. Så här, och om det skulle skita sig fullständigt, då får du flytta in här. Du får bo hos mig under den tiden. Sen kan du gå tillbaka till ditt tråkiga jobb, för du är efterfrågad även hos konkurrenterna, mm. så du behöver inte vara orolig. Men följ ditt hjärta. Gör vad du drömmer om eh, och då kan det behövas den här extra tryggheten mm. eh, för vissa. Men se till att skaffa den då. Så egentligen det jag hörde säga är att hitta dina drivkrafter och våga tro på dig själv mm. och följ ditt hjärta. Och det där är jättejobbigt att säga. Men hur hittar jag mina drivkrafter? Mm. Och det är den vanligaste frågan som jag får från när jag pratar med, med unga universitetsstuderande så, men Jag jag inte hittat med. Mm. Jag vet inte vad jag vill. Det enda jag vet är att jag inte vill stänga några dörrar och så är man bara öppen och bred. Men så här, gå till dig själv och fundera över i vilka tillfällen bara rinner tiden iväg och, och då får det inte vara så. Här, men när jag festar med polarna, men då är det så här. Ja, men om det är det och om man har bestämt sig för att göra ett liv kring festandet, ja, men då måste du gå all in. Du kan inte hålla på och mjäka utan då måste du hitta så här. Hur kan jag kapitalisera på det här? Festande mm. kan jag skapa en Youtube-kanal kring det här? Så är jag beredd att bjuda ut mig själv fullständigt i sociala medier för att beskriva det här festlivet och bli en en party influencer. Det finns en sån möjlighet och för de som går all in så kommer det finnas en marknad för det. Eh, men titta också på andra aspekter, <laughs> inte bara fester, utan det kan vara så här, Vilka lektioner i skolan? Går väldigt fort där är det bara så här. Vilka har du fått högt betyg i? Varför fick du det? Vad var det du tyckte var roligt i det? För ofta så är det kopplat så här du gav du gav den kursen mer tid för att du tyckte att det var roligare. Inte för att du satt och kämpade emot alla dina känslor och bara såg till och sätta dig ner och plugga och, och där tror jag att man kan hitta de där ledtrådarna. Skaffa en mentor. Och marknadsför dig själv eh, som att du står beredd att ge eh, lika mycket som du förväntar dig att få tillbaka mm. och ställ frågan till den personen som du tillfrågar som ofta blir smickrad av att få frågan ska man säga inledningsvis. Eh, men men var också tydlig med att jag står beredd att ge av mina kunskaper till den generation som jag tillhör om det är en äldre person. Jag tror att du kan ha nytta av att förstå hur skillnader i drivkraft och syn på samhället och hur man prioriterar i vår generation kommer att påverka och forma den ekonomiska framtiden. Konsumtionsval och hur ni ska attrahera arbetskraft. Mm. Du sitter inne på mängder av intressanta kunskaper som andra äldre behöver. Och äldre sitter ofta inne på kunskaper mm. som du kan behöva och ge trygghet. Och framförallt att ha någon som är så här, oberoende i förhållande till dig i alla aspekter. När du står inför tuffa vägval i livet. Och där man kan få lite eh, råd som, som ger andra perspektiv mm. än de du får från dina allra närmsta. För det är färgat att en massa andra mm. dimensioner som gör att graden av ärlighet kanske inte är 100%, mm. för det finns andra dimensioner i deras rekommendationer och råd eh, som inte är fo fullt fokus bara på dig. Mm. Om du skulle få en liten kristallkula av mig här idag och skulle vi kika tio år fram i tiden, mm. var hoppas du att du är då? Nej, men jag hoppas att jag är eh, engagerad ägare i eh, åtta tio eh, bolag primärt drivna av människor som gör det de älskar, mm. men de har inte själva erfarenhet av företagande sen tidigare. Det här är inga serie entreprenörer, utan det här var personer som hade en idé om hur man kunde göra någonting bättre. Och där vi fann varandra och jag bidrog med kapital och kunskaper kring bolagsbyggande nätverk och de fick ägna sig åt att göra det de älskade allra mest och det problem som de ville lösa mm. och tillsammans har vi skapat framgångsrika företag. Några av dem är på väg att noteras på börsen och vi fyllde av förväntan hur det här ska mottas av, av marknaden. Eh, vid sidan av det så kanske jag även har en förvaltning som erbjuds allmänheten där man kan investera i eh, en fond eller i en förvaltning där jag investerar i spännande små mm. bolag med stor utvecklingspotential. Så i ett professionellt perspektiv så skulle jag beskriva det på det viset och jag vet att det aldrig kommer bli som man tänkte. Jag har haft så konstiga mål och, och det har aldrig slagit in, men det har nästan alltid blivit ännu bättre. Mm. Eh, men det är ett rent och skärt professionellt perspektiv. Jag ser jättemycket fram emot att få, få följa dig de här tio kommande åren och se vart du hamnar. Ja, men vad det... roligt. så får du investera om jag startar eller hur? Fond. Det. Ja. Den drivkraften som du har visat mig här idag. Den är ju helt fantastisk och få bara få sitta och känna på din energi. En timme det har varit så inspirerande. Jätteroligt att få komma hit. Avslutningsvis innan vi säger tack för idag. Vad är ditt bästa spartips? Och då får man bli lite tråkig, även om det är avslutning, men då är det gå in och gör din analys. Ta fram kontoutdraget, gör analysen, gör prioriteringen och sen börjar du ta bort saker. Eh, det kommer att vara jobbigt de första veckorna, men vi är vanemänniskor så väldigt snabbt ungefär tre veckor brukar det ta. Mm. Så har det som upplevdes som en vana kunnat ställas om. Till att vara en helt ny vana mm. och vi är lika nöjda och lyckliga och glada som vi var tidigare, men har anammat ett nytt beteende. Samma sak gäller med med träning för er som har så här gått från att träna till att inte träna. Mm. jäkla vad jobbigt det är de första veckorna, men sen efter tre veckor. Du är inne i det och plötsligt har du bara fått en ny vana och då känns det nästan konstigt att inte träna. Mm. Det gör dig olycklig. Förut var för det olyckligt när du behövde träna och kände stress inför det. Detsamma gäller inom privatekonomin. Så att ha en förståelse för att du är en vanemänniska. Det är lätt att vänja sig till vid ny lyx, men det är också lätt att vänja sig bort vid den Skapa ett ekonomiskt utrymme som gör att du kan förverkliga dina egna större mm. drömmar. Sparandet för sparandets skull inte värt ett smack om du inte heter Günther Mårder som som tycker att det är roligt att titta på siffror och bli glad över det. Men ha ett högre mål för vad du vill åstadkomma, vad du vill göra. Vad vill du göra privat? Vad vill du göra professionellt? Låt din privatekonomi hjälpa dig på vägen mot de målen mm. och då finns det mycket som du står beredd att säga nej till idag för att få någonting större imorgon. Lycka till i det arbetet. Tusen tack för att vi fick ha dig här idag. Inte. Tack själv för att jag fick komma.